Hej. Ja, jag är forskare på Acreo och jag håller just nu på att arbeta fram en, vad vi kallar en innovationsagenda om framtidens mediedistribution tillsammans med, skulle du kunna bläddra? Du får bläddra själv. Ja, trevligt. Tillsammans med Bengt Dahlgren på SIX, Maria Kiel, Lunds universitet, Kristina Lagerstedt, Acreo och Annette här. Och jag tänkte säga några ord vad en innovationsagenda är till att börja med så att ni förstår vad det handlar om. Och lite kort är det att anslagsmyndigheterna Vinnova, Energimyndigheten och Formas har skapat en process för att få fram forskning och innovationsprogram i en slags bottom-up-process och där innovationsagendan är första steget och det ska vara ett strategidokument som kan eller ska belysa de åtgärder som behöver göras för att man ska kunna skapa tillväxt inom en bransch eller område. Och där har vi fokuserat på framtidens mediedistribution. För det där har vi då landat i en vision som vi säger att cirka år 2025 då, årtalet är väl, så är, men lite långt framåt, så ska vi ha ett öppet och demokratiskt landskap som, där media kan produceras, distribueras och sömlöst konsumeras av alla, var som helst och när som helst. Och svensk industri ska vara världsledande i att få det här att hända. Och huvudpunkterna i det här då, det är ju då det här med att mediedistributionen kan produceras och distribueras och sömlöst distribueras eller konsumeras av alla när som helst och var som helst. Nu kan man kanske tycka att det här är någonting som vi kan göra redan idag. Men det finns många exempel när det här inte fungerar. Man kan ju bara ta till exempel pendeltåget här i Stockholm och försöka att titta på en video eller surfa under tiden så märker man att det är rätt många avbrott under den resan. Så där har du ingen direkt sömlös konsumtion. Sen tycker vi inte att det här räcker att man löser det här rent tekniskt bara utan det här ska ju då också liksom göras på ett socialt och ekologiskt hållbart sätt. Och vi tror även mycket på att det ska vara öppet och demokratiskt. Så det försöker belysa i vår agenda. Och sen då att det här ska vara något som den svenska industrin är med och leder den här utvecklingen. Som en referensgrupp i det här arbetet så har vi haft en kärna med företag och personer som har under processens gång gett oss input och synpunkter. Bland annat Magnus här från Arkena. Vi har Ericsson, vi har Perialy, Spotify, Jeton och Viaplay. Men inte nog med det så har vi försökt att gå ut bredare för att försöka dels få så brett stöd för agendan som möjligt men också få in ännu mer synpunkter. Så idag så har vi de här organisationerna som stödjer i agendan och vi ser ju gärna att vi får in fler både synpunkter och personer som då, och organisationer som eventuellt vill stödja vår agenda. Så om ni har och är intresserad så kom gärna förbi efteråt, ta en sån här lapp eller lämna ett visitkort så tar vi kontakt med er och kan vi diskutera vidare. Tack. Tack så mycket.